Hejsan, hej! Jag skulle vilja beställa en crispy no chicken. Går det att byta majonnäsen mot äggfri majonnäs? Då gör jag gärna det. 9 bitar veganska nuggets. Jag kan ta äggfri majonnäs och sriracha. En Caesar halloumi-sallad. En lyxshake choklad. Cheese fries. En umami bacon burger, bara burgaren. Och en bearnaise-dip. Sen var det bra. Tack! Tack så mycket. Fan, man hatade sitt jobb. Ja, jag var det. Hej allesammans och välkomna till min och Anders mukbang. Som ni ser i titeln så ska vi alltså försöka äta 6000 kalorier idag. Och ja, det var väl egentligen för att jag har sett såna här videos på YouTube. Ni vet, det finns en sån här grej när folk ska äta 10 000 kalorier hit och 10 000, 20 000 dit. Och någon ska äta en jävla korv som är 30 000 kalorier. Då folk är helt tokiga. Så vi tänkte helt enkelt att vi ska testa. Och nej, blev det problem? Jag kan inte suga. Okej, vi kan gå rakt på sak medan vi käkar. Här är i alla fall massor med mat. Anders har ett problem. Ja, jag var på akuten igår. Och Det började ju redan för ett par dagar sedan. När jag tyckte att du lät typ full när du pratade. Kommer du ihåg att du sluddrade liksom? Precis. Och sen i söndag så skulle jag åka till Göteborg. Och då kommer jag ihåg på morgonen när vi sa hej då. Så tänkte jag så här, gud vad han ler konstigt. För hela morgonen så bara låg han med halva ansiktet. Alltså jag trodde han typ försökte vara lite gullig. Han bara, Alltså såg lite så här konstig ut. Jag måste visa hur det ser ut. Ja. Ska jag göra det? Så här ser det ut normalt. Och sen nu när jag ler. Det var liksom den här sidan som rör sig. Oj, det var ju jättemycket. Ja. Jäklar, 1/2 liter. Alltså jag kan inte suga. Mm. Den här var väldigt god. På den. Ja. Den här videon är inte i samarbete med Max. Utan vi bara åkte och köpte mat på Max för vi gillar Max. Och den här början, den heter Crispy No Chicken. Den är inte vegansk i vanliga fall för att den har majonnäs på sig. Men det man kan göra är precis som jag gjorde, att man byter ut den vanliga majonnäsen mot sån här äggfri majonnäs. För att de har nämligen vegansk majonnäs. Så ifall du som mig vill äta vegansk mat så kan du göra på det sättet. Jäklar vad god den här ser ut. Det är svårt för mig att äta. Oj, du har hår i mun. Nu kommer jag inte ihåg riktigt vart vi var, men på söndagen så skulle jag åka till Göteborg. Men på söndag morgonen så tyckte jag att du hade ett konstigt, eller annorlunda leende som jag tyckte var undrar varför han började le så där på det där sättet. För du gjorde det hela tiden. Exakt. Och så tyckte jag att han höll på att flirta med mig hela tiden. För du blinkade mot mig med ena ögat så här, okej. Men så tänkte jag inte mer på det. Och så åkte jag ner till Göteborg. Och när jag kom ner till Göteborg så smsade Anders och frågade om jag hade några ögondroppar hemma. För att du kände att du hade ont i ögat eller någonting. Det var då jag började känna att det började bli torrt. Och jag hade varit förkyld på lördagen. Så du sa att jag tror att du har smittat mig, Therese. Just ja. Och då trodde jag att jag liksom att det var en förkylning i min kropp. Åh nej, du har problem. Jag kan inte äta. Här framme står en liten trevlig sås. Vad var det här för något? Det var det här B eller? Det var det B. Okay, B. Oh. Har du ätit cheese fries förut? Nej, det här är första gången. Anders testade i alla fall de där ögondropparna. Just det. Och sen så var det inget mer med det. Det här var ju på söndagskvällen och sen så gick hela måndagen och du var på kontoret på jobbet. Och då så visst var det några kollegor som sa någonting då, någon kommentar? Precis, min chef frågade sig vad du... Alltså uppmärksam bara, är det någonting annorlunda liksom, är du sjuk eller någonting? Jag bara, nej gud. Det är bara att jag är lite känslig i ögat. Så folk börjar nog undra bara, vad är det för grimaser han gör? Ja. Och då blir de här, nu har jag visat det här redan, men det blir de här, det är bara den här sidan som rör sig. Ja, det ser annorlunda ut. Och likadant liksom när jag ska blunda. Jag kan tänka mig att hela kontoret undrar om vi har flörtat med dem. Ja. Ifall du upplever att jag flörtar med dig. Ja. Och sen så kom jag hem då igår kväll från Göteborg och då när jag kom hem så var klockan 20:30. Du tyckte att jag läspade lite grann. Eller jag talade inte klart. Och så sa jag bara, men det beror nog på att liksom, jag är förlamad i halva ansiktet tror jag. Ja. Och då var det så här... Det var så sjuk sak att säga. Jag bara, Anders du sluddrar nu igen. Ja. Jag är väl lite förlamad i ena ansiktshalvan. Och så får du lite panik. Då började jag fråga Anders, okej, kan du lyfta på båda ögonbrynen? Kan du göra en pussmun? Så här. Kan du det blir så snett. le
gör det, öppna munnen, fräs som en katt. Alltså jag höll på och sa ju att du skulle göra massor av olika grejer. Och så sa jag att vi skulle ringa Vårdguiden. Vi skulle både gå in på Vårdguiden och vi skulle prata med Kry. Just det. Sagt och gjort, båda två tyckte att vi skulle åka in. Ja, båda sa verkligen åka in till akuten. För den måste de kolla på. Vad tänkte du då? Jag tyckte att det var lite överdrivet. Tyckte du? Ja, men det... Nej men gud. Ja, men jag tyckte verkligen det. Det är så här, jag är ju helt frisk i kroppen. Det är bara att inte halva ansiktet hänger med som det brukar. Så väg åkte vi igår. Ja, och när det kommer till akuten så ska man ju checka in. Och det första hon som sitter i repan säger när Anders har beskrivit sina symptom och när hon som är sjuksköterska har tittat på ditt ansikte, så säger hon: du borde ha kommit in tidigare. Ja, du borde ha kommit igår. Nej men alltså då hade jag på... Jag hade tårar i ögonen. Jag var så orolig. Jag tänkte, gud, vad har hänt nu? Det var någon som tappade något. Hur var cheese friesen? Alltså det är inte min grej. Är det inte? Nej. Nej, du gillar inte så mycket smält ost, va? Nej. Och så fick vi slå oss ner i väntrummet. Och i väntrummet så satt det kanske... Hur många? 10-15 personer i alla fall. Och vi fick gå först in. Så läkaren kom och... Ja, men vi fick gå före hela kön. Och då blev jag också väldigt, väldigt orolig. För jag tänkte, det här är verkligen allvarligt. Vi kliver in innanför dörrarna. Och då blir jag positionerad på en stol. Där blir tillsagt att det kommer snart en läkare och liksom ska ta lite... Blodtryck heter det. Blodtryck och ska göra lite små tester. Och då sitter vi och väntar. Får vi vänta en stund. 10 minuter, en kvart kanske. Och sen kommer en kvinna och gör liksom blodtrycket. Men sen får vi då vänta på en ny läkare. Som ska komma och göra en ytterligare bedömning. Och då får vi sitta och vänta en stund. Precis, för att de här blodproverna, efter att de hade tagit alla blodprover, just det. Då skulle också de analyseras på labbet. Ja, men det har vi inte ens kommit än. Jaha. Vi är inte ens där vid blodproven än. Jaha, så det här var den första. Men det var hon med rosa hår. Just det, hon med rosa hår. Okay. Ja, exakt. Så det var hon som tog blodtrycket. Ja. Och sen efter det så kom en annan herre, en läkare. Strumpor. Då såg han ju att det är en ansiktsförlamning av någon slag. Och sen säger han då till oss att ni ska få träffa en sköterska som ska ta blodprov. Sen kommer då liksom sköterskan och då liksom tar blodprov för mig. Och hon frågar inte så mycket för mig. Hon bara kom och tog blodprov. Och sen skickar hon ut oss igen från akuten till väntrummet där vi började hela resan. Och där satt vi. Där satt vi. Först var det 15 personer i väntrummet. 14, 13, 12. Alltså vi satt i 5 timmar. Sen gav vi upp. Jag klarar aldrig inte. Jag sa till Therese att nu åker vi hem. Vi kan inte vänta längre för klockan var 3. Visst var den 3? 3 på morgonen. Och jag bara, nej det här går inte, jag orkar inte. Och på den här akutmottagningen så kom det ju in... Det var ju drogpåverkade personer där. Aha. Det var kraftigt alkoholiserade personer där. Och sen var det de som hade blivit misshandlade som kom in. Vi såg väldigt mycket där. Ja. Och det var typ obehagligt att vara där mitt i natten. För det var så konstigt folk som kom in. Och så visste vi aldrig hur länge vi skulle få vänta. Och samtidigt så vill man ju liksom inte gå dit och fråga så här, hallå, är det min tur snart? För man förstår ju att det är annat som tar längre tid. Alltså jag såg hur personer kom in på bår som var liksom helt blodiga. Och det var folk som hade varit med om... Det var ju någon som var... Ja, vi behöver inte prata om det. Men vi såg folk som verkligen behövde akut hjälp. Ja, som behövde mycket mer hjälp än vad jag. Ja, absolut. Så att det var ju inte att man kände så här, hallå. Det var inte så. Vi hade redan suttit där i 5 timmar. Alltså vi borde ha stannat kvar kan jag tycka. Men vi gjorde inte det. Nej. Vi åkte hem. Och så åkte jag tillbaka idag vid 9:30 och fick glad att veta att jag är halvt ansiktsförlamad. Jag väntar fortfarande på liksom, vad ska man säga, ett resultat av blodprovet. Så de ska sjukvården ringer upp mig liksom slutet på veckan och berättar vad jag faktiskt har fått. Så jag vet fortfarande inte vad jag har. Jag har en infektion av något slag i någonstans. Inflammation tror jag att det är. Ja, inflammation. För att jag tror att på de här tabletterna som du fick, mediciner, så står det mot nervinflammation. Så är det, just det, nervinflammation. Det är så bra att jag har dig. Ja, tack. Bra. Gud, jag hade tagit fel medicin ifall inte röra. Som Anders sa, de vet inte riktigt vad det kan vara. Men det kan till exempel vara fästing. Det skulle kunna vara borrelia. Så det är det som de till exempel kan säga genom det här blodtesten. Precis. Det är inte helt borta, muskulationen.
muskulationen, musklerna. Alltså, visst kan du röra lite, du kan ju röra. Jag liksom kan fortfarande röra och känna och sånt där, men det är bara att, låt säga att den här sidan är normal, så skulle jag säga att den här kanske är nedsatt med 50%, kanske 60%. Om man nu får typ gissa en procentsats. Så att liksom allting funkar ju, jag känner, men det är bara att det inte hänger med. Men det sjuka att de sa att det skulle ta 5 veckor. 5 veckor ska det ta. För vad då? Att muskulaturen på den här sidan som har blivit sämre ska komma tillbaka så att jag är normal igen då, eller om man ens kan säga normal. Det finns ingen tydlig förklaring liksom varför man får en nervinflammation. Nej, men sen så går det tillbaka till normalt igen. Men det var verkligen så läskigt tycker jag. Och alltså jag kan inte förstå att inte Anders åkte in. Kan inte du hjälpa mig att le? Mina pussar blir så snygga när jag slutar. Är det sant? Ja. Försöker du le likadant på båda sidorna nu? Nu försöker jag spänna båda musklerna, alltså båda. Läkaren sa också, prova att vissla. Jag kan ju vissla vanligtvis, alltså jag är väldigt duktig på att vissla. Men det blir fel. Ja, jag märker det. Stackare. Vilka ljud det blir när jag bara... Det blir så här... Ja. Får jag äta den? Ja, gud, den är din. Det var till mig. Gud, förstår. Det är så mycket mat. Ja. Men det är väldigt god mat. Vad fräsch den här salladen var. Kände du umami-smaken i umami-burgaren? Jag har nämligen så svårt att avgöra hur umami smakar. Jag fattar inte det. Så gud, jag klarar inte med det. Det här är bara plågeri. Gud. Gud, vad smakar umami? Jag hoppas att det går över fort. Ifall det är någon av er som kanske har varit med om liknande. Ja, gud. Så kanske de kan ge tips ifall man ska göra övningar eller sånt där. Ja, men gud, det hade jag uppskattat, gud. För du har nästa återbesök hos läkaren. Om 4 veckor så har jag ett återbesök. Jag är ganska mätt. Jaså? Ja. Nej. Du har inte ätit 6k kalorier. Skit. Jag har alltid tänkt att ifall man blir förlamad i ena ansiktshalvan, att ögonlocket bara ska droppa då. Jag tror att muskeln är, alltså, det här är neutralt läge när den är upp. När du stänger den, då du använder musklerna. Så men när man dör, åker inte ögonen så? Det kanske man inte gör. Jag tror inte det. För oftast i filmer, då brukar de göra så här när folk dör. Så att de liksom drar ner dem. Vilken hemsk tanke. Men för det tänkte jag på nämligen. Så här, men gud, om ditt ansikte skulle vara förlamat, då skulle väl ögat liksom vara avslappnat ner också. Ja, faktiskt, när man säger det. Men tvärtom, ditt har ju varit uppspärrat. Precis. Gud vad skönt det hade varit om de bara var stängd. Ja. Har du sagt att du behöver tejpa ögat i natt? Nej, det har jag inte sagt. Jag måste tejpa mitt öga i natt för att när jag blundar... Jag vet inte ens om... Nu blundar jag. Gör du verkligen det? Ja, herregud. Herregud, okej. Nu ska jag bara berätta för dig vad umami är. Exempel på produkter där smaken naturligt förstärks av umami är fisk, skaldjur, kött, svampar, tomat, spenat, selleri, grönt te, lagrad ost, sojasås. Alltså jag ser inget samband mellan de här produkterna. Jag förstår inte vad umami smakar. Nej. Jag fattar inte. Jag tror inte på det. Jag fattar ingenting. Jag tycker vi släpper det här samtalsämnet. Vi gör det. Bra och så försök. kan vi tillsammans önska Anders en krya på dig. Hoppas att tillfrisknandet går fort och att du inte har så jobbigt när du äter. Och att det går bra att tejpa ögat, för det vet jag att du är lite nervös över vad som ska hända med dina ögonfransar. Jag hoppas att det går bra. Men jag återkommer sen hur det liksom har funkat. Om jag blir bättre eller sämre. Så om Anders syns här på min kanal den närmsta tiden och han ser annorlunda ut, så vet ni vad det är för någonting. Att han är sjuk. Vi lyckades inte käka upp de här 6000 kalorierna, men vi kommer spara allting det här, käka upp det imorgon, eller vem vet, klockan är ju bara barnet, så vi kanske kan ha oss ett litet kvällsnack. Ja gud, det här är klockan är 18:35. Vi ska vara uppe sent ikväll. Okej, ciao, hej då, tack för att ni kollade. Tack, Puss, ciao. krya. Puss och krya.